Hej! Vi vill berätta om KFUM och vad vi som kvinnorätts- och ungdomsorganisation tycker är viktigt. KFUM är en del av YMCA och YWCA som finns i 130 länder över hela världen. Tillsammans engagerar vi flera miljoner människor. I Sverige finns det KFUM-föreningar i hela landet. K står för kristlig och betyder att vi ska visa varandra medmänsklighet och respekt och att vi agerar kärleksfullt och förlåtande. F står för förening. Det betyder att vi är en demokratisk organisation. Du kan vara med, rösta på årsmötet och påverka föreningen. U står för unga. Alla åldrar är välkomna. Men framförallt vänder vi oss till barn och ungdomar. M står för människa, det vill säga en individ som du och jag. KFUM är en opolitisk och religiöst oberoende organisation. Värdegrunden är basen i KFUM. Den berättar vad vi står för och hur vi ska bete oss mot varandra. Alla ska känna sig välkomna. Vi vill vara en förening där alla kan vara med, oavsett kön, religion eller etnicitet. KFUM har mötesplatser där unga människor utvecklas till sin fulla potential. KFUM har olika verksamheter runt om i landet, där generationer möts och är tillsammans. Vår symbol, triangeln, representerar body, mind och spirit. Det är grundstenen för allt vi gör, både i Sverige och i världen. Hos KFUM kan du till exempel idrotta, paddla, pyssla, sjunga, leka och framförallt träffa andra människor, både i Sverige och i andra länder. Vi vill ge alla möjligheten att röra på sig, mötas, få ökad kunskap och tid för reflektion för att kunna utvecklas och må bra. KFUM vill hela tiden utvecklas och vi fokuserar just nu på frågor kring jämställdhet, inkludering, makt och identitet. Vi ser att det tyvärr är långt kvar tills dess att alla har samma möjligheter i livet. Och vi vill därför skapa trygga mötesplatser. Mötesplatser där vi strävar efter jämställdhet och att alla kan utvecklas oavsett kön. KFUM är en demokratisk ungdomsrörelse som vill att barn och unga ska ha makt och påverka sin tillvaro. Både i vår förening men även i samhället i stort. Mötet mellan människor är bra för att motverka fördomar och utanförskap. Därför är inkludering och mångfald viktigt för oss. Tack för att du tog dig tid att lyssna. Välkommen till KFUM. Tillsammans gör vi skillnad. Och du, vi vill att alla ska vara med.